Nästan hon är där för att visa huvudet. Kom igen nu, lite tempo! Käften! Nej! Härligt sen. Nu var det röda rätt fram där. Rätt fram. Den röde. Ja, lugnt. Rätt fram. Kom igen, tiden går. Nej. Jävlar. Nej, nu kommer den här jävla nya. Lugnt. Du andas ju fan inte. Andas! 8 har du bakom dig. Nian räcker. Lugnt. Säg när mamma kommer här. Det funkar inte. Nej, inte. Stopp, det går inte. Kom runt. Käften! Men jag kommer ju! Dra den också. Jag börjar hörnet, Gary. Den är hörlekärring. 10:43. Jag tänker bil. 10:43. Jag har bara inte sagt bil, gubbe. Varför ger jag mig in på det? Alltså hon bor egentligen, jag har extra poäng för att sitta upp här.